Okej, okay, vi tar... Så. Det viktiga nu är att inte dö. För då måste jag springa tillbaka hit och plocka upp alla mina ore som jag hackat ur. Hur mycket vi behöver ha? Ska vi köra? Det är någonting rött här uppe. Jaha, var en sån där jävel. Nej, den åker jag inte ta. Den var för långt in. Boom! En kista till, det är så bra! Det kommer finnas så mycket värdefulla grejer i de där kistorna, jag lovar. Jag lovar, det är så underbart. Den går lite långsamt, vad hade inte vi mån... 299, 212, 291, okej, okay, det är marginellt, okej. Så. Men har vi kommit... Jaha, vi kommer runt till det området jag dog först på. Så det egentligen så hackade jag mig igenom lite halvt i onödan. Ja, spännande, spännande. Vi hittar ju kistor istället så att vi... Vi får vara nöjda med det liksom. Hur många har vi nu då? 97. Jag vet inte hur många vi skulle behöva ha. Oh. Det är någon som har odlat någonting här ute. Här har vi grejer på riktigt. Det är massa guld där bort också. Mm.
Den här ser ut att vara blå. Ja. Det är tungjobbat det här materialet som vi håller på att hacka i. Nej, vi tar ner åt vänster. Det får bli. Sen ska vi kolla här stället till höger här. Sen åker vi tillbaka och ska smälta ner det här. Mineralerna så att vi kan uppgradera lite skit. Låsa upp lite kister och sånt där. Vi måste längre ner. Aj då. Det verkar som att jag ska behöva gräva upp massa mark här för att bygga en bro över. Jag har inte dodge-grejerna. Nej, det fanns en väg. Det fanns en väg. Lopp. Förstör deras hem. Det känns bra faktiskt på ett sätt. Nu. Här. Du kan spam-attackera, kan jag också göra det. Okej, vi hittar en kista full med grejer. Jag är nöjd. Det var värt besväret. Nu är det min tur. Jag kan faktiskt räkna till 3. Ja, hade han kastat 3 grejer där, då hade jag varit lite död igen. För första gången. Här kommer jag faktiskt inte över. Jag ser ingen kista där, så jag tänker inte att slå till. Vad har vi? 109. Ja, då åker vi hem. Beam me up, Scotty. Beam. Ta en lite törstig slurk här. Då ska vi se, vi behövde ju ha en sån där. Fury Forge, och där innebar. Får smälta lite sånt. Vi kan placera ut här inne. De som ska bli uppblåsta. De berömda 5. Ska vi kolla vad kostar att göra en sån nyckel då? 10 Galaxite. Okej. Okay. Vi behövde ha då 15 Scarlet Bars. Ja, det har vi.
Ja, men bra. Då ska vi bara droppa av lite grejer här överallt då. Medan det där håller på att smälter, tänker jag. Gå och droppa fröna först. Det var rätt mycket och väggar och det här borta. Inga nya frön, nej. Vi hade inga mer väggar, eller? Larvas, väggar och sen hade vi nog... Där, clay. Kan vi mata till min lilla hund? Jag har kanske gått upp i level, by the way. Endpoints. Damage against bosses. Det är ju bra om man kan göra någonting på bossen. Critical hit chance. Glow. Critical hit chance. Vänta, där hade vi ju hundgodis igen. Jag har hundgodis här inne också. Det får han inte bara för det. Får inte skämma bort den. Alltså vad mycket... Mycket random shit du plockar upp. Det är ju så när man kommer till ett nytt område. Då är det en massa random shit överallt. Hitta mer bomber. Kasta den här yxan ska vi förstöra. Plopp. Och sen kan vi göra den där. Och sen tryckte vi hade slime. Ja, med mjölken. Det här ska vi dumpa bort. Den kan vi lägga in. Där, så den får fin. Valuable. Får dumpa de grejerna nere då. Vi found a pot. Vi har ett par sandaler. Vi har ett bord också. Trevligt. Har vi plats för ett bord där inne? Nej, det har vi inte. Kommer bara vara i vägen. Är den här valuable? Okej. Jag vet inte var vi droppar valuables nu för tiden. Vi droppar valuables här, gör vi. Då orkar jag inte byta plats, nu är jag lite lat. Det är sånt här man får ångra sen längre fram. Så! Vad skulle vi mer ha då? 15 Scarlet Bar. De börjar få lite ont utav. De måste vi farma sen också. Yes, vart ska vi ha den här smältpannan då? Vi sätter den... Aha, okej, den var ganska... Fy, vad stor det var.
Och så finns det ett material till där sen. Solarite ore, det har jag också hittat. Det har vi, Solarite har vi någonstans här. Okej, jag hade för mig att jag hade hittat det. Just ja, ore. Där kanske jag har varit så duktig placerat här uppe faktiskt. Precis, 10 stycken har jag. Hur lång tid tar det där? Ja, det, och nu har vi en snart. Okej. Okay. Och vi behövde, om vi ska göra en till och vara lite snabbare, då behöver vi ha ett gäng till. Okay. Jag vill ge mig iväg på bossen nu och försöka ge mig på bossen nu. Men om vi plockar ut dem och så kollar vi, vad kan vi uppgradera här då? Tre 23 Galactic Bars. Den gör ju inte så himla jättemycket egentligen. Kan vi uppgradera? Melee Attack Speed, den gör ju inte heller så himla jättemycket egentligen. Mining då? 43 mining damage. Det känns ganska bra ändå. Hur kan vi, vad kostar nästa workbench då? Korallplanker. 50. Vi började 70. Är det här uppe vi har? Såga till oss lite mer korallplanker då. Just go. Jag tänkte att vi skulle försöka ge oss på den där. Och då ska det vara 30 octarine bars. Det har vi ju inte. Snart har vi det. Det är det vi håller på att smälta här. 17. Och sen skulle vi ha 40 Galaxite och det är 23 till då. Medan det där håller på, då kan vi kolla till hur mår mina farms här. Bra. Det vore tragiskt om typ djuren kan svälta på något sätt. Jag tänker, om djuren inte får mat, då borde de ju bara bli hungriga självklart, men då borde de ju bara sluta producera liksom. Flugsvamp. Okej, ni har en drös med mat kvar här. För fan vad många ni är. Kan ni sluta ha kul? Det är inavel här för fan. Hej! Har jag släppt ut dig? Det är för jävligt. Jag brukar vara duktig att stänga dörren efter mig. Kan du gå tillbaka och ställa dig där när jag vet vart du är? Ja, ni har också mat. Det har blivit fler! Jag såg! Det är värsta bebisen här ju. Nu är de ju 4 här inne. Nu kommer de också börja kräva mer mat. Han.
crowns up. Fills a consumer upon placing a giant slime summoning rune. Ska vi ta det så länge då? Vänta. Ska vi på äventyr här? Oj. Var inte... själva den här slime-symbolen här någonstans, va? Går vi lite höger och sen vandrar vi rakt ner igen. Se om jag förstår hur den här fungerar. Här då går vi lite höger och sen går vi uppåt då. Där. Boss fight! Aj då! Nu ser jag, nu har du inte där, tjej. Oh, tjejseman! Tjejseman! Okej, okay, vi är hungriga också. Var toppar du iväg? Är det för att vi kommer för långt ifrån, eller? Nu blir han arg! Aj, aj! Vad sa vi för? Fort upp. Aj! Nej, nu. Wow! We won! Ass munch. Easy! Alla leker med alla. Skojar du? I den där farmen där uppe. Alla leker med alla. Det är liksom... det är ett hemskt scenario om man tänker på det. Liksom att... det är ungefär som på Island liksom. Varför kan inte vi vara släkt för? Tada! Nu är vi det. Aha, vad spännande. Vad får vi nu då? Okej. King Slime Crown. Två sätt. You are the king of slime. I like it. A rare headpiece that crowns you as king of all slimes. You feel very royal wearing it. Vad är det här då? Royal gel. Oh, det är ett sätt här ju. Any nearby enemy's movement speed is reduced by 15,3%. Okej. Can be equipped of fan. Vad är det här då? Oozy Royal Egg Hatchable. Jag ska kläcka den. Figurine, a lifelike representation of King Slime. Yeah. Terraria. Men jag är inte sån som är sån. We go again! Aj då. Aj då.
Aj då. Aj då, nu börjar det bli jobbigt här. Så. Du skönde oss upp, att du skönde oss upp så att inte han får typ... Jag är orolig att han kan få så här hälfregeln där uppe. Aj då. Då går vi uppåt här. Nu kommer han nästa slopp. Så. Beefcake! I'm the king of slimes. Obey me, my legions. Jag säger, jag har inte equippat dem än. Jag kan inte vara storhetsansinnare. Jag fick lite mer slime att plocka upp också. Ganska mycket mer slime, by the way, men... Okej, ska vi se om vi får någonting annat roligt här då? It was fucking the same same. Ja, det var boring. Nu ska vi kläcka ägg. Det tar ju sin lilla beskärda del, men då borde vi kunna ha smält massa grejer där. Nu har vi två ägg. Ohohoho. Tänk om jag fått slime! Beefcake. Första var en beefcake, den andra var lite easy cake. Vi behövde ha... Var det 40 vi behövde ha, va? Eller? För att kunna göra nästa... uppgraderingsbord, ja. Ska vi korallplankorna det här uppe? King Nothing. Fast Galaxy Bar skulle vi ju egentligen ha för att göra nycklar för att låsa upp dem där. Det var ju så det var. Nu gör vi ju någonting helt annat egentligen. Men jag är nyfiken på att se nästa uppgraderingsbord, om man säger så. 38, hur många var det vi behövde ha? 40, det är snart. Vi kan göra det snart. Under tiden så dumpar vi bort alla massa... Jag vet inte om jag vill vara King Slime just nu. Om det hade varit en trudelutt om man blev King Slime, om man visste om det, att det var en trudelutt, då hade jag garanterat equippat det där på en gång, bara för att höra trudelutten. Vad nu? New crafting points available. Just det, vi kanske måste uppgradera här också. Oj, vi har mycket här nu. Okej, okay, mining. Movement speed boost for a short race after mining wall. Valuable item from any mine... Den kör vi garanterat. Crafting. Ska vi se. Vi kan inte ta med, va? Nej, 5 av 5. Extra items gain with crafting rail, wires and conveyor. Ja, vi går i mitten där då. Mm. 6% longer cooked food buff duration. 4 plus damage dealt by you and all nearby ally. Men vi kör ju single, så då... Hur placerar ut det här fina bordet då?